Nyaktier ska in på börsen och denna gång är det gödsel vi ska snacka om. Det är Cinis Fertilizer och med oss har vi vd Jakob. Ge oss en hispitch. Hispitchen, ja, mycket enkelt. Vi tillverkar ett grönt fossilfritt konstgödsel, använder restprodukter från massaindustri och elbilsbatteriproducenter. All produktion är såld i 10 plus 5 år och omsättningen kommer att ligga på ungefär 3 miljarder per år med det första avtalet vi har med en kund. Okej, så om vi konkretiserar detta. Nu har ni ingenting som ni säljer. Nej. Men ni tar in pengarna, för de ska ni bygga en anläggning. Exakt. Som sen producerar gödslet. Exakt, i början av kassaflöde. Och gödslet i sig, den är grönt tillverkad, men den i sig är inget... Nej, den är identisk med dagens produkt, så den är utbytbar 1-1. Men kunderna kommer få ett grönt alternativ istället för ett fossilbaserat idag. Och dessutom kommer vi tillverka det med halv energiförbrukning jämfört med den metoden som man använder idag. Hur? Hur? Det är en gammal process, fanns upptäckt på 50-talet. Vi kommer att applicera den processen så att teknikrisken är obefintlig, den är noll. Vi kommer att använda exakt samma teknik som man gjorde på 50-talet. Använda nya restprodukter som kommer från nya ekosystem, elbilsbatteriproducenter bland annat. In i processen som vi då har skyddat dem med patent, det här förfarandet. Och producera en identisk produkt som finns på marknaden fast den blir grön. Det är skillnaden. Okej, okay, du nämnde restprodukter från batteritillverkning och så. Just det. Och jag antar att det är Northvolt. Ni... Exakt, vi har ett avtal med Northvolt. Vi har tryggat försörjningen av restprodukten i 10 år plus 10 med Northvolt. Så att vi har garanterat insatsråvaran till processen. Och sen har vi dessutom avtalat om försäljningen i 10 plus 5 år med en holländsk distributör. Så vi har knutit ihop hela ledet för att kunna då ta ner risken i hela projektet till så låg som möjligt. Så att vi har då till exempel kunnat få en finansiering tillsammans med Nordea, SEK som är backad av en grön kreditgaranti från EKN då på 300 miljoner. Så om jag har fattat det rätt, då har ni insatsvaror som är säkrade. Mm. Och sen så har ni försäljningen som är säkrad. Ja. Däremellan ska ni bygga en anläggning och genomföra detta. Och det är väl där risken antar jag är. Exakt. Projektrisk brukar man säga. Det är genomfört det där. Men för att ta ner den så att teknikrisken är noll och vi kommer förlita oss på en teknikleverantör som kan bygga den här typen av anläggningar. De levererar den till oss, kallas EPS-kontrakt. Levererar den till oss, vi installerar den enligt deras anvisningar, de drar igång den och sen så lämnar den över till oss när den är driftsatt. Och finns det någon risk att någon av de här komponenterna, att Northvolt blir försenat där med era insatsvaror, att er produktionsanläggning blir försenad eller att försäljningen blir försenad? Finns det någon risk där? Det är klart det kan hända. Vi kommer ju ligga efter Northvolt i fas så att vi kommer ha insatsvaran på lager innan vi kommer igång med vår anläggning. Om det skulle bli en försening så har vi inga risker egentligen gentemot vår kund. För marknaden är redo att ta emot produkten så att vi har inga böter eller något sånt som man kan få i andra fall. Då. Ja, och eftersom jag känner marknaden väldigt bra numera så vill alla ha lönsamhet. Och därför, eftersom folk vill ha lönsamhet, är ju det jag ska också fråga om. 2024 ska ni komma igång. Yes. Kommer ni vara lönsamma från start eller kommer ni behöva mer pengar på resan? Nej, vi kommer vara lönsamma från start. EBITDA-marginal är över 25%. Omsättningen från de första två anläggningarna ligger på ungefär 3 miljarder. Eller lite över 3 miljarder med dagens priser. Och vi kommer inte behöva ta in mer pengar som planen ser ut idag. Vi kommer använda kassaflödena framåt tillsammans med skuldsättning och finansiera vår tillväxtresa fram sen. Och då har du tagit upp den biten med teknikrisker, kanske noll och så vidare och så vidare. Men mycket hänger ju nu på att ledningen kan genomföra detta. Mm. Ni i ledningen, har ni relevant kompetens? Ja, det skulle jag säga. Jag har nog den kompetens som krävs. Kan vi börja med dig? Vad har du för kompetens? Nej, jag är ingenjör, kemitekniker i botten. Jag har jobbat med den här marknaden hela mitt liv. Sålt anläggningar, maskiner, tidigare i alla fall Valle 10 år. Sen så har jag haft eget bolag. Och gjort den här typen av projekt inom kostnadsindustrin, oljeraffinaderier, papper och massa. Min kollega då Roger som är ordförande, han har samma bakgrund som mig. Någorlunda samma historik också, lite annat spår. Och sen har vi dessutom ett projektteam då, så vi har anställt 6 stycken seniora projektledare då, som kommer från industrin som kommer hantera det här åt oss då, och sköta projektet. Och det är bara personer som har byggt massa industrier till exempel i utlandet, i Kina, Indien. Senast var projektledare Oskar, han satt på Helios-projektet uppe i Övik där de bygger en ny sodapanna för 3 miljarder. Så att det är folk som kan detta. Och det här är alltid en viktig grej. Skin in the game. Har ni också satsat era egna pengar? Ja, det har vi. Och
för tydlighetens skull så kommer alla pengarna gå in till bolaget. Det är en övertillningsoption här i det här erbjudandet då på 15% och det kommer också in i bolaget, så att vi ska ha tillräckligt med kapital att genomföra projektet. Och en liten notering jag gjort är att ni har många andra investerare som kommit in som profilerat sig som Anna Kinberg Batra. Ja, har du något medvetet där, eller har de hinnit hitta er, eller hur har den gått till? Jag kommer inte riktigt ihåg det till, men vi fann en liten intervju och sen det gick ganska fort. Hon gillar den här typen av satsningar, miljösatsningar. Hon är extremt engagerad. Hela styrelsen är fantastisk och ett jättebra stöd till oss i ledningen, mig och andra ledningar också. Ja, och innan vi avslutar ska jag bara få det här sagt, att är det så att man vill teckna så är teckningsperioden mellan 14 oktober till 20 oktober. På Nordnet hittar ni det här erbjudandet på Mina sidor, Företagshändelser och IPOer, och där ska det finnas för Cinis Fertilizer. Och Jakob, kul att ni ska komma till börsen och lycka till på resan. Tack så mycket, tack för att komma. Tack.